Fas 3, eller vad, ni heter inte Fas 3? Vi har avvecklat Fas 3. Det heter numera Alonso och de långtidsarbetslösa. Vi tog bort det för att krångla oss ur ett kontrakt. Eller under särskilda åtgärder, försöksutskrivna var det. Tanken var ju att Alonso, det är ju jag, och jag är van att spela. De är mera långtidsarbetslösa de andra och har fått en chans. Mot mycket låg ersättning. Och nu har de hög ersättning som jag tagit bort. Så då tog vi bort det. Förstår. Du vet, nu när man kommer upp i smöret, då ryker den där delen, kan man säga. Alonso, du är ju liksom en av, kan man säga, fäderna inom svensk punk. En vad? En av fäderna inom svensk punk. Alltså om vi tar tiden... Som en pappa liksom. Ja, ändå, alltså Ebba Grön, KSMB, du var ju med. Det var för länge sedan, ja. Mm. Och sen var det Stockholms Negrer, ja. Och nu är det Alonso Fas 3, eller utan Fas 3. Ja, ja, ja. Jag som inte var med på den där tiden, var det så här som man har hört talas om, att raggarna slogs mot punkarna och det var liksom... Ja, aldrig när vi var med, men vi läste, det var så. Ja, det var det. Varför fattar aldrig, men det var så. Raggarna tyckte antagligen att det var för dålig musik eller något. Så de ville slåss. Men aldrig på våra konserter. Nej, du hamnade aldrig. Nej. Vi hade en massa skinnbollar däremot som kom och besökte konserterna. Då var det faktiskt några gånger slagsmål. Och några gånger blev det ganska otrevlig stämning. Och några gånger var det till och med så att vi fick inställa, för det var bombhot och sånt där. Men raggare läste jag mest om i tidningarna. Som har varit med liksom ända sedan 70-talet när punken liksom kom till Sverige och sen nu, vad är den stora skillnaden? Den stora skillnaden är väl att det finns färre ställen att spela på. Det var mera en ny grej då liksom. Så man fick turnera som en jävla råtta runt hela Sverige på småställen, men de fanns å andra sidan, så det var ganska kul. Nu går det inte ens som man vill. Men var det inte så att punken var också, alltså inom parentes, farligare för... Bara inte för alltså, oss. Alltså Siver Döholm, nej för det, men att Siver Döholm och... Jo, de var lite, jo men det stämmer. Precis i början var man jätteupprörd. Det känns jävligt konstigt nu när du säger, när man tänker tillbaka. Jag vet fan inte över vad, men det var de. Det var karamellfärg i håret, var jävligt farligt. Jag vet faktiskt inte vad de var rädda för. Men det var väldigt upprörd stämning i början precis. Att det här är fördärvet. Nu kommer alla ha karamellfärg i håret. Sen var det väl paus för dig ett tag liksom, innan det blev Alonso Fas 3? Ja. Jag fick ju barn och hund och hus och allt, eller huslägenhet. Och det, då tog jag en paus. Då får man sätta andra före sig själv. Nej, jag tröttnade faktiskt. Dels tröttnade jag. Jag började titta på klockan när jag stod på scenen efter 200 spelningar om året med KSMB. Sen kom, och så var det ganska tråkigt. Det var lite... Jag har aldrig känt mig som en musiker. Vi har varit musiker liksom. Jag bara, jag är ingen jävla musiker liksom. Så det, då var det som ett jobb. Och det var jag ville aldrig ha något jobb. Och då startade jag Stockholms Negrer, för att det var också bara kaos liksom. Och det kändes inte som ett jobb. Och sen
Ja, sen kom tiden med barn och sånt. Då körde jag ett tag med Sofia, hängde med, men sen gick inte det längre. Men sen återsågs ju vi, den här jävla pajasen ifrån Ungdom mot rasism. Så började vi sitta hemma, vi hade ungar i samma ålder. Så att vi hemma vid köksbordet och skrev låtar och låg och garva på golvet för de var så dåliga. Eller hur? Helt sjukt dåliga. Helt sjukt. Tre men... strängar gitarr som var bara... Men på tal om alltså, ungdomar mot rasism, och det känns som att Alonso von Strede har ju ändå inte bara spelat musik och för folk som dricker öl, utan det finns någon form av budskap, eller det finns någon form av åsikt. Men det kommer, det, känns... det, ja, men det kommer ju, alltså framförallt Alonsos texter, det kommer han ju aldrig komma ifrån. Oftast är det ju någonting som du, han spottar ut sig texter sådär, alltså det är bara smack, smack, smack. Så är det vissa... En del är mindre bra. Ja, en del är jävligt... Men känns det om man jämför med liksom då, förr när det var farligt att vara punkare, känns det som att det finns något viktigt att säga idag? Alltså känns det viktigt att stå på scenen som punkman? Men det är väl inte på samma sätt längre att det ska vara sådär politiskt och alltså, hela den vägen, och det sa väl vi också från början att... Jag har ingen jävla aning om det du frågar. Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Vi hoppas ju det. Men alltså jag tycker det är helt okej om någon. För det händer att någon kommer fram och säger så att fan, den och den låten lyssnade jag på 100 gånger efter att jag hade fått min dotter föddes med en allvarlig hjärnskada. Då lyssnade jag på den här låten hela natten. Och det var jätteviktigt. Det är ju kanske viktigare än något politiskt budskap. Så man vet ju aldrig hur det tas emot utan någon liksom. Så att, men det finns säkert de som bara, jag spelar din skiva 1000 gånger och super som ett svin tills jag blev vräkt. Okej. Okay. Alltså, det är ju jävligt olika liksom hur grejerna används. Man vill ha sagt det man tycker, ja. Men det vill väl alla. Och hur ser en vanlig dag ut i Alonso Fas 3? Åh fy fan, det vill jag. Det är ganska organiserat idag med tanke på att alla har familjer och allting sådär. Det går ju inte att sticka ut och turnera i två veckor. Man kan summera det med, jävla... var är kaffet? Ja. Det kan jag göra. För... Det är liksom från vi vaknar tills vi går och lägger. Var är kaffet? Eftersom vi inte är hemma. Tony, du har outfiten... Kilt. Jaha, kilt. Alonso vill kalla det kjol, men det är en kilt. Jag tycker den är rätt snygg. Jag har alltid frågat om den finns för killar också. Det var roligt, va, grabbar. Vad är det uttänkt eller slump? Ja, alltså, nej, men det är väl alltså, jag har ju... Han gillar jag ju irländare, och vi har ju en sorts klankilt. Inte den här dock, för den är grön och svart egentligen. Men Irland har man kjol. Sen har man ett, ja, man kallas man Tony Träben. Inte för att man har träben så kan det vara ganska bekvämt.